Idag är vi sponsrade. Idag är ett nytt tennsavsnitt på G. Vart är vi på väg, Gus? Affären. Fråga dina fans här nu. Affären? Vad gör du då? Chicken burglar. Chicken burglar. För vi är ju lite vegansk av oss. Det är ju inget direkt kött, det är ju bara, det är ju kyckling. Vi tänkte nu, vi har fått vårt samarbetsprojekt där med Bending, så vill man ju föregå med gott exempel. Ja, men det är ju inte lika dåligt som kött, men ändå inte lika bra som grönsaker. Kyckling är väl kött? Kyckling är ju kyckling, Nick. Ja, men en vegan äter ju inte kyckling. Kommer du in på affären och säger att jag ska ha kyckling, så tar du inte fram kött. Syns på affären då? Oj, kärringsnöpp! Ja, som fan! Ja, det har hänt förut. Lite lob. Fan, nu hade jag kunnat stanna lite längre höger. Oj! Vad ska vi ha då? Sprit. Grov geting. Kom, häng med. Det här är inte mitt film. Ja. Ser du det som bara dricka vatten, Matti? Och vi lät seriöst som vanligt. Ska jag köra? Ja. Jo, men gött det. Ja. Vad fan då? Chili ska vi inte ta alla. Fan, jag trodde det var 8 igen. Ja, det var 6. Synd att vi inte var tre, vet du. Ja, fan att det bara du och jag. Nu har det gått lätt där. Nu har Gud känt sig blommor här, Rogan. Får du med mig nu? Du simmar ur bild. Får du med mig där? Nej. Kom, häng med. Do it for the vlog. Jävlar. Jag kommer dit. Vi filmar ju med mobilen just nu. Här har vi ju det som ska filmas med. Fin maskin. Så här kommer vi att sitta. Skulle ha satt ut egentligen, men det är lite blåsigt och sådär. Det kan bli tokigt med ljudet. Förberedelser med en liten kaffekopp här. Hej, crew! Tja! Ja, som vi sa i bilen förut så är vi ju sponsrade här idag. Så känns kul. Stort! Mäktigt! Första sponsorn. Amen. För i år. Så nu ska vi kör igång. Är du med? Ja. Säkert då. Vi förbereder lite här då. På med tändelsen, Ellen. Mm. Är du med lite grann med min mobil då, Matti? Vi väntar jämt lite. 15. Mm. Ja, kör då. Du måste ju värma med dit. Ah, det är 40. Ah. Det är 2. Det är fan inte jag. Det är snyggt. Trimten gör ju ont. Åh, bicepsen är ingen fara, men det är ju... Trimten kanon. Ja. Nu ska vi... Vem håller det här nu, eller? Ska vi bre smör... Gud, är jag sugen på en macka här. Ja, jag är jättehungrig. Är det max, eller? Vi äter ju vad som helst här, han ska se bra ut. Ja. Jag får väga mig. Och jävla, det här gick ju rätt bra då. Så får du inte få smör på henne här. Aj! Vill du ha oss på? Har du inte oss på nu idag? Ska jag ta lite? Ja, tack. Aj! Du vet, det får inte ens så där mycket smör på honom. Nej, vafan! Eller städer ju här ut. Och så är det ingen skid bak med dem. Så, jag kan ta en dubbelskid av just det. Vill du ha det? Ja. Då fokuserar ni inte så då. Den där var ju det. Ja, det var lite smör där.
Där. Ja, mycket då då. Ja. Så då, som tar en lagom. Det smakar på då. Ja, smakar på först då. Viktigt att bananen dit. Wow, smakar bra. Hur smak? Ja, för det. Ja, tack. Mission 1. Tillbaka. Det tur att träna på bending så verkar du göra det här med tänd så grejer. Ja, vi fick ju tejp försiktigt här på min. För man får ju pistoler, vet du. På bending. Riktigt bra vatten har jag. Ser du det? Höll du på körker det? Bending. Vill du börja säga? Kom till oss. Träna på bending. Jag har varit på Hälsan, Klingeby. Så jag har varit och provträn på MTC. Men jag har aldrig fått bättre guns än vad jag har fått på bending. Får se på mig. Krimpe kallon. Ja, så det är. Men biceps det får man på bending. Det var en bra respons. Mm. Nu då. Så mycket är det på. Den har smekat de har semester och så då. Det är ju 18 plus då. Då tar sig en färsk jävla jättealös vet du. Ja, annars efter man har klämt i sig en riktig knäckebrödskiv så är det gött. Men lösnus. Och Gud som är så jävla dålig på baksnus, han, vi ska man. Göra, vem gör bäst kul när jag kör hans? Hur känns det? Ja, det gör ont vet du. Oh. Oj, fuck! Benar försöker med det. Prova igen då. Filmer behind the scenes för det. Oj! Är det någon hård med i sanna här? Ah, fan då. Om jag vill ha det här ord. Det här gubbet har bak i näven och så. Fan, för jag vet inte. Har du några tips då när du bakar det? Ja, gör den så rund som möjligt. Ja. Den blir rätt bra. Den blir... Fett... Fan vad ont det gör. Jag känner att man kunde bli jävligt stor om du har fått med allt. Så blir min. Ja. Gör det nu då. Jag ska göra någon gunsla. Fick du med den? Fick du med den? Får du med den? Jag är lite liten för min smak, men... Ska jag göra det nu? Ja, gör det ändå. Utan tens. Ja, men du vill ju inte ha ett hans ord. Fan, det går ju inte. Men han gick sönder. Nej, jag följer ni. Ja, du har ju framför dig lite material. Och vet ni vad som är gött till en baksnus? En pils, en kall öl, när man har semester. Jag tror faktiskt att jag är ganska bra på baksnus nu. Hör med här nu, Matti. Däck med vänster någon kanske. Det gör man på semester. Stark. Ska vi plasta oss då? Har vi inte tagit en tänning? Oj, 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 oj. Amen. Beter dig inte. Vill du ha en snus så? Kolla då. Innan det här som kunde jag inte ha snus med. Jag har suttit längst bak i bussen med pekka i
78 bussresor, då kan det se ut så här sen. Jag ska göra en ny här. Jag fick ju ingen förut. Ja, vem vann då? Men jag då, eller? Vänta. Fan. Men ta det här då. Jag har gjort det något där. Men jag ska göra en egen. Jaha. Det här var det svårt att jag gjort med hästen. Jag luktar hästbaj av den. Mm. Jag tror jag yxar in den här. Nej, på riktigt alltså, det går inte. Se en par knockor ut enigt. Sitter han här sen? Vänta. Nej, det går inte. Jag kan det. Det går inte. Man satsar när jag döper lite snus här så han blir lite mer ölkrämbar då. Ja, i öl menar. Men, jävla svettig jag blir då, gus. Bak en snöboll i plusgrader liksom, man är minus. Det här var riktigt svårt det. Jag tror nästan vi tar... Den satt ju som fan. Ja, det var bra. Kan vi jämföra. Det är min bäst bak. Syns jag, får du med mig där? Mm. Så. Oh. Bra kött. Åh, jävlar vad ont det gjorde. Det var ingen liten baksnus tillbaka där. Har du dosat för fan? Ja, vart är han då? Ska jag utsa honom. Jävlar. Ah. 90. Är 90 nu? Oh. Vargdräpern heter han. I lokalen. Ska du vara live? Börjar vi här ska det vara ett djupt glas till att börja med, så vi får plats så mycket geting. Sen börjar vi, ska vi ha tre limeklyftor. Bara för när safety först, så behöver vi ha hjälp med det. Det är det som heter först, eller? Jag kan det. Så gör de här tre klyftor där. Men skjuter bara skillnad. Ah! Mm. Det glas där får du ju. Då är det tommer du. Åh! Jag tror du fan att du har här. Så. Lägger i... Åh fan! Det är ingen ljusmål här med det här. Och sen ska vi fram med myntan. Väldigt viktigt att jag daska av mig lite innan. Nu tar vi TS. Lite löv här. Jag känner liksom bra först bara. Det är jävligt bra att du förklarar vad du gör lite bra. Ja, men det är väl svårt. Om du vill göra det här hemma så vet du hur man ska göra. Vad heter han då? Varg? Vargdräpern. Ja. Så, mer. Ah, det behöver inte vara så jävla mycket mynta. Tre kvester ska det vara egentligen. Men... Det går inte det du vill göra. Ta en. Det var så lista. Två matsker. Så ja.
lite apple sours. Den ska vi bygga på nu. Jag tar oss i brevier, det var fan inte dumt. Nu vill jag ha två. Jag vill nog ha redan med papper här, jag tror. Ja, men alltså, ja. Skitmåtte då? Ja. Då tar vi två matskedar med apple sours. Det här kommer inte göra till mig, kan jag säga. Ja, två matskedar ungefär. Det var en där. Det är jävligt snyggt man får till det ljudet där då. Två matskedar. Den här. Absolut peach. Det är platt. Jag har spojtan så. Snyggt. Två matskedar sån här. En. Ja, en och halv där. Antal. Snyggt att vaska lite av det här. Hur till det? Så, när vi har tid det, så tar vi den här. Jag brukar använda den här, det är säkert expertis att säga att det är fel, men det går skitbra. Tar den här och så ska du muddla det här lite, jämt bara för att få ur lite smak och mynta bra. Jämt bara trycker lite. Lite här, och skapar glaset lite här. Passionsfruktsjuice, köp på Ica. Gå och köp den billiga varianten om jag vill ha lite deluxe, ja. Så det blir en riktig varedräpe. Så tar du två matskedar av allt i stort sett. Och så tar du fyra av den här. Vem får stå där då? Fyra. Jävligt dålig komfort på det, jag måste säga. Nicke, jag klarar inte det här själv. Jo. Nej, det kommer ju inte att bli naiv. Prov då. Ja, men jag har ju prov. Nu har du hällt ut lite. Nu kanske jag går. Jo, kom igen. Fyra. Håller du i den då? Här är ju fyra, det var skitbra det. Ja, det var ju... Ja, det är det nog jag har. Så jag bara möljer runt där lite. Så. Jag tycker äldre ska få smak på det. Så. Ja, han är inte klar än. Hej! Nu har den ingrediens kvar. Jag behöver jag göra det. Har vi is här, vi ser kröss. Jag fixar ju det just. Kan jag göra det här, tror du? Tumra. Oh, nej. Titt, där rinner det bara. Oh, jävligt. Oj. Det är inte till.
höll i det här. I. Smask. En liten vargdräper. Jag tror inte vi behöver vara mörd runt här ens. Tror du det? Nej. Det beror jag. Smörj. Det är ett smak. Ser jag på mörjen lite först? Jag tror inte buss. Den brukar göra en blandad drinken liksom. Ellen, vill du komma och provsmak? För jag kom på att den här var inte med, han var inte dig. Vet du vad vi kan göra mer? Du kan bjuda mig på en sip. Ska jag testa och bjuda dig på en? Vad smakade den där då? Den var god. Den var god. Den var bra. Smakade den? Oj. Oj. Men jag tycker att Gud ska smaka på den. Vad var det? 1-5? 7. 7? Mm. Där hör ni Gus. Vill ni ha en riktig vargdräpare, då är det en sån här ni ska ha. Tack för mig. Backstage här är lite förberedelse med sallad och så då. Så tro för Guds skull inte att jag och Gus bara sitter på röven och gör massa grejer. Vi jobbar backstage också. Snart vi dekorerar hamburgaren. Det var en hemsk beta. Viktigt att skölja av. Filma nu! Matti och Ellen är så snäll att ställa upp med det här varje år, så kan ju vi kan väl bjuda dem på en liten cheeseburger då. En och annan. Jag vet inte riktigt hur jag ska bära mig nu då. Och bacon kan man ju prova att grilla på grillen som är 300 grader varm. Och... Njurslag. Aj. Jaha! Blek! Kände det fortfarande klibbigt. Ja. Men nu ska vi göra en börja här tänkte jag. Gud ser vi grillen här. Var är mina bacon då? Ja, kommer. Vad vill du ha först då? Ketchup kanske. Jag vill ha på bägge sidor. Jag tycker om ketchup, ja. Så. Nej, det har ju smält ihop här lite. Så. Och jag har lite att lägga bacon på den. Bacon vill jag ha på här nu. Tar jag inte någon som är kvar då? Mm. Rätt kall säkert. Jag vill gärna ha en te då. Ja, jag kommer. Mm, skynd dig inte. Mm. Det är inte. Här då. Tror du en te? Nej. Det här är bra. Ja, hej där. Senap ska jag ha på hamburgaren då. Det är gott det.
ingen ost på fingrarna i alla fall. Sallad är bra också. Aj! Jag vill ha en till. Ja, det gick ju rätt bra det här. Så. Hej. Så där. Fan, vad skit. Det var så nära. Öja linjal här. Man, för helvete. Det är gustur. Har du ju på direkt? Ja, det är klart. Ja, eller? Ja. Jag kanske börjar med en. Fy fan! Jag skulle ha haft det på hela tiden, vet du. Pajbry om jävla skit. Men det sitter ju fast då. Ja, jag vet. Så. Blyflip. Dressing. Runnering, tänker jag. Eller vad det nu blir. Där ser vi hur det var då. Så. Nu får vi ta det själv. Tomat ska jag hålla på, va? Så. Släng på den där. Så. Lägg på där då. Ja, men jag försöker nicka så. Så ja. Så. Oj, nej. Vad är det här då? Nu ska vi måste släppa den här tefältet. Det är så då. Så. Och så. Så. Nej, då. Nej, här då hör du. Just det. Det ska man fina på. Fräsch. Ha ha ha!
snus i munnen. Ja, det var. Ellen, Matti, tack. Nu äter vi. Hej. Fan, du blir glad till och med. Till och med? Fan, jävla. Har du släckt igen kameran där? Nej.